längre. Jag kan inte få åka. Snälla. Jag kan inte gå, jag stukar foten. Ja, får försöka det. Linda sparkar sönder min fot så jag kan inte gå. Sparka. Om du lovar mig en sak. Ja. Att du åker in på scenen. På den där. I show. Ja, men det är bra. Det vågar du inte. Det vågar du aldrig. Ja, men kan inte någon skjutsa in eller det på? Det vågar du inte. Men när skulle jag kunna göra det? Lasse skulle bli jätteledsen. Ja, du skulle kunna åka in i Främling. Men Lasse skulle bli jätteledsen. Nej, för publiken vet ju ingen skillnad. Pratar du med mig? Ja. Du kan ju ha gjort så varje gång, vet du inte då? Främling. Nu vet han det. Nej, men Linda, det kan ju inte sjunga samtidigt. Jag kan åka... Precis. Självklart. Ja, så står man där och tar den. Ja, det är Anette. Anette, gör det. Så kommer du in på den. Och det här är Kalle Kärlek också. Men det ser ut som en ångsnapp. Tror ni jag fått gå? Vad sa du? Ja, det blir schysst att spåra i gräsmattan här. Nu kommer Älvsborg slå ihjäl oss. Ja, det finns ett bevis. Det måste jag. Hon tror att det är en liten sån elmoppe, men det är en kvast. Det är häxan som är på väg till Blåkulla i god tid.